Så. Tjena, tjena. Marco här. Jag har precis varit iväg och hämtat lunch här. En god sushi. Favoritställe på hörnet på Kungstorget. Har en god sushi. Kan man sitta och käka på kontoret sen. Man får försöka vara lite effektiv. Nyttja den tiden vi har. Idag tänkte jag prata om inre ledarskap. Jag pratade tidigare om det här med inre ledarskap och fick väldigt mycket reaktioner. Det ledde också till en lunch som jag hade igår med en herre som vill prata om det här med inre ledarskap och utveckla det. Och hitta likasinnade. Oj, nu håller de på sågar och grejer där inne. Och den lunchen och de tankarna som föddes där under samtalet är väl det som jag tänkte att vi skulle prata om här idag. För det här med inre ledarskap handlar ju mycket om att lära känna sig själv och ta tag i sina egna utmaningar. Att ta tag i sina egna demoner och så vidare, för att man tänker ju gärna att ledarskap är någonting som är yttre. Vi ska leda en organisation eller ett företag eller en förening eller vad det kan vara. Men om vi inte kan leda oss själva, hur ska vi då kunna leda andra? Om vi tittar på inre ledarskap så handlar det om att lära känna sig själv på djupet och förstå ens egna drivkrafter, varför vi gör saker och ting. Men också vad vill vi uppnå och vart är vi på väg? Så det handlar lika mycket som att sätta mål för ett företag eller en organisation i förändring, så handlar det också om att sätta sina inre personliga mål. Och det är väldigt sällan, tror jag, ledare som jobbar med det inre ledarskapet. Och för att närma sig det inre ledarskapet så finns det mängder av olika metoder man kan göra. En sak är ju faktiskt att träna fysiskt, att utsätta sig själv för fysisk träning. Alltså man tar ut sig ordentligt, till exempel i kampsport eller om man går på gymmet eller crossfitpass. Man kör ut sig helt och hållet för man inte orkar gå efteråt. Man kan också köra cykel, triathlon, simning, whatever. Någonting där man jobbar både med det fysiska. För vi är ju faktiskt både kropp och själ. Och de hänger ihop. Vi kan inte bara utmana oss mentalt. Utan jag tycker att vi ska utmana oss även fysiskt. För det är där i det ögonblicket när vi utsätts för de utmaningarna som vi lär känna oss själva. Vart går gränserna? Vad är vi kapabla att göra? Så det är någonting som vi på Vimentis jobbar mycket med. Det är mindsetet och skillsetet som vi har tagit just från kampsporten, från karaten och annat, som gör att vi kan göra det vi gör. Att vi kan få några resultat vi får när vi kopplar på ett mindset till de verktyg som finns. För utan mindset, det såg vi häromdagen när jag ritade upp det, så finns det ett tak i vad vi klarar av. Men har vi ett mindset, har vi ett grymt mindset, och det är på 10, så har vi också möjlighet, om vi vidtar action över tid, att få enastående resultat. Och det är väl någonting som vi på Vimentis vill föra fram och jobba med. Så det inre ledarskapet kopplat till att gå utanför sin comfort zone, kopplat till att utmana sig själv både fysiskt och mentalt, talar om för oss vad det är för typ av möjligheter vi har att skapa tillväxt. Ett growth mindset. Så det var allt för idag. Hoppas ni får en trevlig lunch. Tack. Hej.